Vad händer om HV ringer dig idag och säger nu får du komma och styra upp där omklädningsrummet? Nej, jag har inte tid. Vi ska gå upp till allsvenska med Dahl. Ja, det är... Ja, då säger du vi möts nästa år i derby. Ja. Wilhelm Arve, du vackra unikum. Om du så bara visste vilken raritet du skulle komma att skapa. Som under 100 år har skapat idoler. Vi håller kärt än idag. Jag tänker på Rolle Stolz, Tumba, Lasse Björn och den fantastiska Eklund. Per Eklund! Medverkande vid ett av alla SM-guld. Inte ett, inte två, inte tre, utan hela 16. För vilka är egentligen Brynäs, Färjestad, Frölunda och Leksand? Och Linköping. Lite finare, lite bättre. Det underbara. Vad fan är det här för skit och dravel? Här tänker inte jag stå och läsa i tv. Men vad... Aha. Halvhjärtad straffinsats, precis som hans spel, precis som hans inspelning av TikTok-video. Som vanligt, precis som hans drickande av smoothies. Han bara, Det är mycket att göra halvhjärtat, speciellt i den spel. Var det du som hade skrivit upp den här? Ja. Räknas det här ens överhuvudtaget nu? Men var det rättvis seger förra veckan då? Tyckte ni att Malmö vann rättvisa? Nej, men du menar att du låg hemma med ond fot? Jag tror inte det påverkade Malmö. Eller Färjestad. Nämnvärt. I och för sig, det var ju många som var oroliga över din fot. Jag snackade lite med Färjestad-spelarna innan. Många kanske inte kunde tänka så mycket om matchen och sen torskar de på grund av den här. Vi ser den i bild här. Jag förstår ju att Virtanen var ju otroligt orolig. Ja, men precis. Han gick ut på sociala medier och var... Väldigt, Ja, men jag tror att det skulle vara inspirationsbild. Jag tänkte täcka skott och då kan det bli sådär. Inspiration, kanske... där skulle jag hålla mig undan och köra strutsen istället. Så där skulle jag inte täcka skott. Det kanske var gav den effekten. Det var ju en riktig sinnebild där, tycker jag, av hur det går för Linköping. Och hur det gick för dig senaste bettet? Det blev 4-3 till... Ja, precis. Ja, det var tajt. Ja, det hade faktiskt ganska otroligt. Ger ni ingenting här nu, Fimpe? Nej, men vi Färjestad ledde och sen så, jag tror det var Västerholm som gjorde ett ganska snyggt mål där och sen så lyckades de vinna till slut. Då, så att, det var en rolig match, för ja, de kom tillbaka två gånger, va? Ja, men precis. Det svängde fram och tillbaka. Och det är här man knorrar in en stolpe in. Det var ju ett riktigt läckert mål, måste jag säga. Men då 30 sekunder från seger! Ja. De känns skönast. Ja. Du har några sådana på mig. Jag tänkte också säga att man är på andra sidan ibland också. Men det kommer man inte ihåg. Man kommer bara ihåg när man har otur. Fimpen och Silvergård var ju ett hett team, får vi ändå säga. Ja. Det är en kedja man skulle vilja se. Med... Ja, då... Lite fusk att ta med hand i och för sig. Ja, men du har ju försökt med alla möjliga. Du har försökt med Albrandt och Daniel och grejer. Men nu känns det som att du har hittat rätt. Det kanske är Silvergård ska ringa varje gång. Varje gång, oavsett match. Ja, det är också lite svaghetstecken av mig att visa att jag litar på mig själv, att jag måste ringa in folk hela tiden. Det skulle aldrig hända. Om jag har förstått det här rätt nu, expected wins nu på Silvergård, Fimpen är vid 100, eller är det så funkar? Ja. För jag har det här nu. Vadå, expected? Nej. Ja. Jag spelar bara med. Jag har lyssnat på det där. Ja, Jumbo mot näst Jumbo, HV71 mot Brynäs. Så såg det inte riktigt ut år 2017. Då var det ju final och publik. Ja, mycket, mycket vatten runnit under broarna. Det trodde man inte för några år sedan. Det har forsat ganska så fort, får man säga. Ja, verkligen. Många tårar hemma framför tv-apparaterna när de ser på de här bilderna, vad kan jag tänka mig. Ja, speciellt för en annan ut kanske som inte kommer jubla sådär efter sista matchen. Ja, kanske. Om det är ett kval. Ja, man är väl minst lika glad om man lyckas rädda kvar föreningen i det här skedet, hissar jag. Kan man vara det om man är HV71? Ja, man glömmer nog ganska snabbt säsongen och sen hamnar man i den här bästa 7 matchen mot andra bottenlag. Och vinner det känns som det kommer bara bli en stor kollektiv utandning. Liksom, vinner man Game 7 där då är man nog ganska så glad. Efter all press, det är mer pengar på spel där än vad det är på SM-finalen. Jag fattar det. De har ju lite möten mot varandra den här säsongen. Det har gått till straffar i princip alla gånger utom en gång. Vad är det som de här lagen gör? Nej, men det har ju varit 2 bottenlag hela säsongen, så det är väl inte konstigt. De är väl ungefär lika bra, får man säga, så det är klart att det ska vara jämna matcher med de här 2 lagen. Så det är väl ganska logiskt att det kan gå till straffar då. Ja. Och du tror på Brynäs på lördag? Ja, de har ju tuggat igång lite här. De har haft några sämre insatser, men mot både Frölunda och Örebro här så lyckades de med 2 hemmasegrar. Och det är framförallt hemmafacitet jag har kollat på här.
Lite underliggande statistik i vanlig ordning. De skjuter alltså näst mest skott ifrån skottsektorn, den heta zonen, av alla lag i hela ligan på hemmaplan. Som skapar många kvalitativa chanser. Jag vet att man pratar mycket om Corsi och den kanske inte ser jättebra ut i Brynäs, men just att de får bra kvalitativa chanser när de väl får chanser. Varför ligger de näst sist då om de har så mycket bra chanser? Och om det här är någonting som funkar? Men jag tror det är förhållandet till det här Corsi. Corsi handlar om att du inte skjuter så mycket. Nej, de skjuter inte så mycket, men de väl får chanser från heta chanser. Och det här har ju börjat visa sig nu sista tiden. Och för att ni ska förstå er på det här, eftersom inte ni gillar det här med... Ni funkar Corsi, sen funkar inget tillbaka. Expected goals och så vidare, så jag tar fram real goals också. Och på hemmaplan är de femte bäst i ligan. Men vänta. 3,17 mål. Är det bara mål? Det är bara mål. Exakt. Ja, det kallar vi real goals. Ja, men du har ju kallat det real goals här. Det är 20 avsnitt, så man måste ju liksom förenkla det för att ni ska förstå. Så femma i ligan, det är bara de här riktiga topplagen som ligger före. Och hur många hade de nu då? I 3,17. 3,17. Hur mycket har de släppt in då, börjar man undra? Ja, det är en bra fråga. Men kollar man sista fem hemmamatcherna här, så har de en positiv expected goals på 2,76 mot 2,11 någonstans. Jag har inte siffrorna exakt i huvudet. Men de har spelat väldigt bra hemma och varit det bättre laget i de flesta hemmamatcherna. De har spelat väldigt dåligt hemma mot HV. Två av de senaste 9. Ja, precis. Vi såg lite nostalgibilder här långt tillbaka 2016-2017 när Ahlbrand, Tedenby, Törnberg, de här tunga gubbarna spelade i HV. Så det är klart de vann lite fler matcher då när de var SM-guldsaspiranter. Men nu är de faktiskt i botten, Niklas, så vi måste ändå kolla på den här säsongen. Fast och då är de inte riktigt lika bra. Att du säger att då hade de gigantbra spelare innan den här säsongen satt igång. Så satt man i SHL-podden bland annat och man tippar HV 1-2. Det är inte så att spelarmaterialet är på pappret dåligt likt det här. Det är väl mer liksom, man kanske ska ifrågasätta gubbarna i SHL-podden och så tippar de som 1-1. Tiden måste bort med Arla. Ja, jag tror det. Ja, ur podden då, eller? Ja, okej. Inte i laget. Inte i laget, så spelar han inte. Okej, men du tror ändå... Okej, du säger att... Jag är övertygad om att... Ja, men HV, liksom, det är inte kört för dem, eller? Jo, ganska mycket. Det kanske kan vara deras fördel. Men du tror ändå att de vinner. Vi går in på din take då. Ja, jag tror att de vinner här. För det första, någon gång måste jag ha rätt med HV. Nu har jag suttit i det här programmet 5 gånger och sagt att HV kommer vinna. De har alltid torskat. Nu vänder det. Han har till och med varit där. Eller? Det var så skön känsla. Nej, jag tänker så. Jag har faktiskt spelat i det här. Jag har varit i det läget exakt det de är i. Det här, jag säger att det är kört för HV. De kommer spela kval. Och någonstans är det så här, det är inte kniven på strupen längre. De kan ställa in sig på ett kval. Man kan spela lite mer avslappnat. Det låter konstigt, men så är det för oss. Och det är ofta bottenlag som, när det är kört, börjar vinna matcher. När det är all den här pressen släpper, att det inte måste. Och det tror jag kommer vara Brynäs borta. Dessutom har de faktiskt vunnit rätt många i Gävle, som Niklas sa. Mm. Men jag tror att de kommer spela lite mer utan press. Mm. Men och spela utan press, gör det helt plötsligt så att de här spelarna presterar på en nivå som de inte uppenbarligen inte kan prestera på? Alltså spela med press och spela med kniv på strupen, det kan göra spelare, jag menar HV som du sa, HVs lag är ett kanonlag. Det är ett jättedyrt lag, det är bra spelare, men det har ju... Så du menar att de är tillbaka från semester nu på lördag då? Ja. Lite så. Ramen tillbaka till båset. Så är det. Sen är det ju snart löning också, så gäller det att prestera fram till. Det är lätt att spela. Det är lättare att spela utan press. Det vet vi som har lirat på den här nivån. Lirat i de lagen också. Ja. Vi ska samla och arvat under strecket hela tiden. Ja, vi gjorde ju precis den här resan med Djurgården, så jag tycker mig veta. Om inte det ändras jättemycket det mentala spelet på några år. Det tror jag inte. Ja, men det är absolut sista chansen. Med. Det finns ju någon liten procentuell chans att de skulle kunna undvika kval. Och då måste de... Nej. Ja, du var ju inne du tror på inte det själv. Nej, du försöker vara schysst mot mig. Du var inne på det. De saknar lite spelare som till exempel Törnberg. Och jag tror minsann att du återigen vill ha en radarpartner. Va? Eller hur ser det ut? Ja, jag tänkte vi måste ta in någon. Jag förstår inte. Vi tar in han här. Visst, det är sent. Men hade jag varit i HV hade jag ringt han vid jul redan. För att det är sådana karaktärspelare man behöver ha i ett lag som... Trailer. Ja, vi har ju Martin med oss. Vad säger du, Martin? Vi ringer, men HV skulle ju ha ringt vid jul, tycker Fimpen. Ja, det tycker han. Ja, men jag vet inte om det hade hjälpt. Jo, men det vet både du och jag att i de här, när det väl brinner så kan det vara skönt att ha några gubbar, om man får kalla det för gubbe, i både omklädningsrum och bås. Men det är klart, lite sent nu. Ja. Det känns som tiden har rinnit ut. Ja, istället fick du chansen att återförenas med brorsan i Smedjehovs ishall. Hur har den resan varit? Ja, några matcher i alla fall. Jo, men det har varit bra. Det har varit kul.
Det är ett härligt gäng där ute och många yngre killar som vill framåt. Vi ska ju styra oss in här på matchen mot Brynäs på lördag, men vi ska ju titta lite brett på HV71. Vad är det som har gått snett enligt dig? Du är ju nära HV, du slutade med dem bara förra säsongen och nu. Vad ser du i det här laget? Vad är det som händer? Ja, jag tror att det var alldeles för höga förväntningar innan säsongen och så blev det en sån knackig start på säsongen. Och ja, jag lär inte, det är inte så jättelätt att säga exakt vad det är som har hänt och så, men det känns som det är någonting som har gått fel under resan. Ja, definitivt. Vad tror du om matchen mot Brynäs då? Fimpen, du tror ju att HV kommer ta det här. Hörde du vad Timman sa tidigare? Ja, jag hörde lite statistik och blaska och allt möjligt. Men jag håller faktiskt med Fimpen lite där att HV har nog insett att det är nog kval som gäller och att de kan slappna av lite mer och ja, de har allt att vinna just nu. Och det är det mentala som kommer att få det här laget att börja prestera. Låter det som ni båda pratar om att bara de kan slappna av så kommer de helt plötsligt få tillbaka sina, liksom, sin hockeykunskap och det taktiska som saknas i HV? Ja, alltså de behöver ju vinna matcher. Det är ju helt, det finns ju inga hemligheter. De måste få känna hur det känns att vinna matcher och få upp lite självförtroende. Det vet vi som har spelat att har du ingen självförtroende, det kan gå så långt så att du kan inte ta emot en pass på backen till och med. Alltså allt sitter i huvudet. Det är jag helt säker på att allt sitter i huvudet. Och där kan man ju faktiskt se på en del lag i botten. När man kollar på Malmö som vunnit 7 raka nu. Det fanns ju inte innan. Och Linköping vunnit 4 raka. De ser ju exakt ut som HV innan de vann 4 raka där. Så att kan man vinna 2-3 matcher innan den här playoff-serien nu så kan det vara ett helt annat lag. Det är bra poäng. Men och hur ser någon sån som Önerud som du har spelat med mycket? Han har gått SM-guld ner till och nu är de dunderjumbo. Hur hanterar han en spelare som Önerud här? Jag tror han tar på sig väldigt mycket skuld för det som händer och tar lite för mycket ansvar egentligen med tanke på att han bär C-et också. Och man tappar lite sig själv när man har den känslan. Man glömmer bort vad man själv ska göra och fokusera mer på klubben och alla andra. Och rakt på här nu, klara sig HV? Ja, jag hoppas ju verkligen det, för det hade varit väldigt dåligt för både staden och klubben. Du hoppas det, men det låter inte som du tror på det. Nej, men med tanke på att de har vunnit 11 matcher på de här 47 så ser det ju väldigt mörkt ut. Det är minst sagt. Vad händer om HV ringer dig idag och säger nu får du komma och styra upp där omklädningsrummet? Vad säger du då? Nej, jag har inte tid. Vi ska gå upp till allsvenskan med Dalen. Ja, det är... Ja, då säger du vi möts nästa år i derby. Ja. Nej, det är hemska tankar. Ja, det löser sig säkert. Ja, vi har Fimpen och Martin som tror på HV-seger här då helt enkelt. Vi tackar så jättemycket för att du var med oss och vi önskar dig... Lycka till med Dalen. Ja. Och HV. Ja. Ja, och hoppas ni får trevliga derby nästa år då. Säg inget. Tack så mycket. Hej då, tack Martin. Tack. Ja, du tar in utomstående som vanligt då. Ja, det var skönt att få lite medhåll. Jag var osäker på att jag skulle få medhåll här. Men han gick också på det mentala. Vilket jag tror är viktigt. Alla matcherna i botten nu är bara mentalt spel. Då kan man ha real goals, expected goals, pretend goals, timman goals, hur mycket som helst. Utan det som gäller är liksom den mentala matchen, vinna matcher. Och det har ju HV gjort mycket nu på slutet. Det är inte så övertygande det här faktiskt, det är inte det. Och man har pratat om det här mentala hela tiden. Ja, men nu har det släppt. Nu har det släppt för HV. Men var det när de bytte namn på arenan i Jönköping som det... Kanske där vi började. Ja, det är lätt att sparka på någon som ligger. Men jag tror att det här mentala släppte först nu. Ja. Igår vann ju Brynäs, när vi spelade in här, igår vann ju Brynäs och kanske dödade lite botten sista man platsen. Och där tror jag att det släppte nu. Nu kan de bara spela ut. Det finns några halmstrån kvar. Och...
Nej, men det, tvärtom, det finns inte det. Det men jag menar i dina betsen. Jaha, liksom, att, i mina men nu är det psykologiska. Alltså, du, jag vet inte, jag vill en av en sista veckan. Ja, det är sant. En av en sista vecka. Ja, det är väldigt övertygande från Fimpen som vanligt. Lite mer säkert låter det här från. Men jag menar, det är ju två lag som båda två ligger där nere och harvar. Dåligt självförtroende i största allmänhet skulle jag vilja säga. Det, vi får se om det blir stirrigt. Favoriter i alla fall Brynäs på 1,75 gånger pengarna. Och det har blivit dags för det man kan kamma hem mest på av allt här, va? Eller hur? Det är ja, hämtgurkan. Precis. Vi kommer inte in riktigt på det i min take här, men jag tycker att linen här med Ola Palve, Jadon DeShane och Shane Harper har varit riktigt fina. De har spelat tillsammans här sista tiden och då är det framförallt Ola Palve som har lett den här linen. Han spelade mitt kära Linköping i början av säsongen. Han såg fin ut, alltså, bra på att lägga pucken, skapa och så vidare. Men han hade inte riktigt kedjekamraterna, var känslan. Och han kom inte riktigt in i de här heta områdena. Men jag tycker att han har tagit ett steg till här nu och sett riktigt bra ut sista tiden här. Han har en expected goals på runt 14. Han har skjutit 108 skott tror jag det är, på mål och 5 av dem har träffat målramen. Vad betyder expected goals på 14? Alltså han borde ha gjort 14 mål på de målchanserna som han har skapat här då. Han har bara gjort 9 så han har haft lite otur kan man säga. På de här 50 matcherna får man alltså 5 gånger pengarna på att han är mål i den här formen med de här kedjekamraterna. Det tycker jag är ett riktigt smarrigt spel. Och så nu ser jag du tänka 5 gånger pengarna, fan, det känns osäkert. Och då vill ju du kanske ha en liten stödkorv. Jag är mer safe kille. Ja, du har skapat en liten ljud, mycket sånt där. Du har skapat lite stödkorv till det här. Ja, tack. Och du har tagit exakt, du har tagit hans kedjekamrat här. Han kan ju snappa upp en assistpoäng här, Jadon DeShane. Ja. Han får alltså 2 gånger pengarna på att han gör poäng här. Och han är alltså den som har gjort mest poäng i Brynäs. Och då blir det lite win-win för dem som hoppas på att HV vinner. Men ja, om Brynäs det, vinner så kanske han gör poäng och då vinner lite pengar. Ja, det är verkligen win-win. Ja. Ja, jag har förstått det här rätt nu. Stödkorven, det är någon form av, det är ett lite säkrare spel då. Som, ja, man har ju sett på honom när jag pratade om 5-6-7 gånger pengarna att han känns lite osäker. Så att jag tänker lägga mig lite rädd ut. Han har sett mig spela och han vet att det var inte mycket high-risk player. Det var mycket sargut och ja. Då vill du ha en stödkorg som ja, är... Ja, men precis. Någonstans mellan 1,50-2,50 där tänkte jag att vi kan lägga men hur, oss i. Hur var jag oddset på att du kommer få förklara expected goal för Niklas nästa avsnitt? Ja, 1,01. 0,99. Ja, exakt. Man förlorar pengar på att spela på det. Okej, så då har vi då en hämtgurka och en stödkorv. Och det är 5 gånger pengarna på Ola Palve och DeShane och 2 gånger pengarna på... Precis, och grejen är att de spelar ihop och de spelar ihop i powerplay också. Så spelar man båda spelen kan man ju få kombinationen att, att Palve är mål och DeShane och assisterar till den där så kan den bli... Och nu när HV kommer in med 3-0 så är det perfekt. Hörrni, timman har dukat upp ett riktigt smörgåsbord till er på lördag och vi får se hur det går när de möts. Ja, vi ska betta. Och Fimpen tror ju på HV och sköna stämningens Jönköping som ska in och lättade så stämningens Jönköping. Gulliga och glada nu här. Mm. Lättade stämningen. Ja. Ja. Och Brynäs, som du egentligen då kanske inte tror på med tanke på att du gillar Linköping de jagar. Ja, rent spelmässigt så tror jag att det är ett superbra spel i den här matchen, men jag ser ju gärna att de torskar för Linköpings skull. Sorry. Du ska få höra vad det är för straff vi har att spela så kanske du inte är så jäkla straff glad. Straff ja. Mm. Det straffet för förloraren som vi har är marshmallow resonemang. Är det pinne, grill? Grill. Ja, nej, vi ska inte tända några brasor här inne. 2 stora i munnen och så är det bara att hålla sin take helt enkelt med det. Aha, ja, men det är väl inte... Grejer då? Det är grejer. Tycker ni om marshmallows? Jag gillar marshmallows. Är det så? Ja, så det är tyvärr... Det blir ingen straff. Men det här gör... jobbar med Mariekex och vissla. Men du kommer inte få äta dem. Det kommer bli superjobbigt för dig då. För de ska bara vara där i munnen. Ska man ligga där? Ja. Tills de smälter. Tills de smälter. 4 timmar. Men efter tecken får du äta. Varför kollar ni på mig som att jag skulle förlora? Det är ingen anledning alls. Nej. Glasklart. Det är glasklart. Ja, det är glasklart. Ja, och, men ni känner fortfarande, det är Brynäs som vinner och det är HV som vinner. Ja. Ja, ni blev inte avskräckta av det här då helt enkelt? Absolut inte. Ja, det var ju kanske det bästa straffet någonsin. Efter diktläsning då. Ja. Ja. Bästa straffet någonsin efter en ganska påver diktläsning. Vi får se vad som händer. Och på vår hetast lista, vår 3:a, för 2 månader sedan återvände David Rautio till Linköping från Luleå. Sedan dess har Linköping lämnat jumboplatsen genom 4 raka segrar. Luleå sin sida, 7 raka förluster.
Vi måste passa till vår resident Linköping här. Ja, det får man ju kalla för Autio-effekten. Och som sagt, för de här fyra sista matcherna har sett riktigt bra ut. Han har stått tre av dem. Och han har varit en stor bidragande orsak till att vi har vunnit de matcherna. Och det var faktiskt en kille som skrev till mig och frågade om vi kunde tänka oss att byta Lassinantti plus de mer spelare mot Rautio då. Luleå 5, lite skämtsamt sådär. Så att de har det tufft där uppe. Men som gammal utspelare, Fimpen, det är fem utspelare på planen och en målvakt. Ändå så får man den här effekten så fort det blir lite stabilt. Vad är det? Ja, men det, backar börjar lita på försvar, eller försvaret börjar lita på målvakten. Det är mycket, mycket lättare att spela försvarsspel. Sen har Linköping tajtat till försvarsspelet. Ja, så det är verkligen. Inte bara Rautio, men det är lite Hävelid-effekten där med också. Ja, kanske det. Och det är Rautio-effekten är lite annorlunda. Det kommer lite skymundan här nu. Han har säkert gjort ett bra jobb, men Rautio kom och då blev det det här. Ja, vem har största av de två effekten här? Ja, det är en bra fråga. Nej, men det har verkligen hänt grejer där sen han klev in i båset, absolut. Så han ska krediteras också. Inte han din chef? Jo. Ja, så du vågar inte säga det helt enkelt. Det är han som orsakar. Nej, det bra. Han har gjort 100%. Bra. Ja, bra där, Simon. Du räddade det. Apropå åldermän då, som Hävelid och Rautio, vår tvåa. De hamnar där kollektivt, alla åldermän. De steppar upp inför slutspelet. Jocke Lindström, Robert Rosén fortsätter att leverera poäng. Oskar Alsenfelt och Viktor Fast fortsätter att spika igen. Ja, det är kul med åldermän. Speciellt vi. Du kollade på mig direkt, såg jag. Ja, det är ju, vem ska passa det här till? Nej, men det är ju speciellt. Har man spelat i ligan i 8-10 år så är det klart ett slutspel. Man vet vad som kommer där. Det är också både sin motståndare, för man måste ligga hela säsongen. Men just när man kommer till slutspel så är det nog visst för de här lite äldre som har varit med om det. Speciellt ett år utan publik. Jag ville precis ta det dit, för att vi talade tidigt i säsongen om att de unga kommer få chansen nu utan publik för att man vågar och det går. Och de kommer kunna slå igenom för att det inte blir så nervöst. Har det varit en tvärtom effekt på de äldre att de kommer in och det är tomma arenor? Nej, jag vet inte, men det var ju verkligen så i början. Var det de unga, var ju the new shiny toys och fram och tillbaka. Och så här, men nu har det blivit lite tajtare spel. Det blir ju tajtare ju längre det går. Och då har verkligen åldermännen klivit fram och juniorerna kanske får ta ett litet steg tillbaka. Även om de inte har varit dåliga. Nej, det har de ju verkligen inte. Och hetast just nu, från hot om kval till 7 raka segrar för Malmö. Inte minst via glödhete Pontus Westerholm. Och igenspikande Oskar Alsefelt. Vad har hänt med Malmö? Försvarsspelet, ska jag säga. Försvarsspelet. Det sa ju Sylvia själv också. De har jobbat jättemycket med försvarsspelet. Och som Timma sa tidigare i programmet, att får du bygga lite vinster, då kommer självförtroendet och då vågar man tro på det. Då är det enklare att spela. Men skulle jag säga en grej så är det försvarsspelet. Ja, definitivt. För de har inte tagit några storskredssegrar, utan det har varit väldigt tajta matcher. En del mästut såklart måste man ha för att vinna 7 raka, men ja, är det nog god feeling i truppen just nu. Men segraren nonetheless, det hade de väldigt smart med förut. Ja, nej, men de kanske var lite mer motstuds förut, men som sagt, det är ju ett bottenlag i grunden, men de har hittat ett segerrecept här nu, och Westerholmarna har ju verkligen klivit fram. Man hade ju en jättefin knorr där till 3-3 mot Färjestad som de sen vann i förlängning eller straffar. Och Adam Johnson? Han har inte lika bra koll, men Velino däremot tycker jag har varit jäkligt fin. Jag satt han på pottan där. Ja, men precis. Jag bara hoppas inte det var till mig. För du säger återigen här nu, de är på pappret inte ett vinnande lag, men de är ett vinnande lag. HV71 är på pappret ett vinnande lag och inte ett vinnande lag. Vad är det vi har fel? Det är mentala igen och hittat och acceptera vad man är för typ av lag. De har accepterat att de är inte ett topplag. Och då får man spela efter de resurser man har. Jag tror att HV kanske försöker spela som ett topplag, fast de inte är det just nu. De måste gå tillbaka till grunderna. Mm. Fick ni känslan, vi snackade ju med Sylvegård i förra avsnittet. Fick ni den känslan från honom att det är det de har hittat? Eller vad? Verkligen. Ja. Verkligen. De tog ju breaket och gjorde bra träning på försvarsspelet, det sa han ju. Ja, men alla chippar verkligen in, känns det som. Efter sina egna förutsättningar helt enkelt. Ja, exakt. Ja. Precis som Timman gör i sina bets. Precis, precis. Exakt. Ja. Det var mycket åldermän här. Åldermän har vi ju gått om i den här studion. Och gillar ni att se gamla legendarer snacka hockey, så tycker jag att ni ska vara med oss nästa vecka igen.